These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times. Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far. Too late. Very good, right? Mm-hmm. Ser du min flagga? Hur har du fått den? Jag flagga. Hur har du fått den? Och nu escape. Robot enrichment. Så ser du en new item eller någonting. Fram och ett. Och sen bara på bättre. S equip eller någonting på andra raden. Så kan man lägga dit den. På vad? Skin? Övrigt eller? Nej, ja, övrigt tror jag det. Väldigt rätt robot är bra. Ser du den? Ja. Stop it. Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects? If the subject survived the test, Vi ska ta den. Och så ska vi stå på den den knappen där. Stå på knappen där borta. Ska jag ta sönder detta robotarna. Aj. Vad är du? Vem står på den här? Okej. Ja, vi gissar. Du fixar. Okay. Så ska du sätta en till då. Precis. Jag behöver inte ens säga det längre. Hej! Jag har en kompis. Jag vill ta den. Nej, ja men. I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Tack. Måste gå bara separera oss, Pontus. Lyssna på henne. Kan jag inte score på något? Nej, det finns inga. Nej. Minns du inte det? Vi pratade om det sist vi spelade. Gör du det, Pontus? Tror jag, ja. Ja, det tror inte jag gör. Jag är rätt säker på att vi har det. Kunde man se vad andra där var? I sån tab, så tror jag inte. Nej. Gud, vad nöjd jag tror. Nej, det fanns ingen sån. I don't know what you think you are doing, but I don't know. Ja! Jag vann. Bitch. Åh, just det, den då. Jag kommer dog. Okej. Du ska hjälpa mig. Nej, gå tillbaka. Du ska hjälpa mig komma igenom den här labyrinten inom citattecken. Vad är... Håller jag här nu då? Ja, du får sätta en typ där uppe eller någonting. Där. Så. Du ser de knapparna. Och kolla knappar. Jättevackert. Man ser sig själv. Ja, jag vet. Otroligt här med portaler. Sen så här kunde jag göra typ hela dagen. Okej, vänta, vad ska du göra då? Du ska hjälpa mig med hjälp av dessa. Dessa, de två, de gör olika saker. Och du ska försöka helst inte krossa mig. Okej. Okay. Det var inte den. Du behöver inte stå på dem heller, då är det neutralt läge. Va? Pontus, gå in på den jävla. Oj. Vad springer? Ja, släpp ner den. Ge. Ska jag sätta något här? Var? Nej, du ska gå iväg från dem. Så, och nu ska vi tillbaka. Just det. Ska jag ner nu? Ja. Vänta. Folk. Vänta.
Håll, dra upp den. Vänta, vänta. Ja, ta ner den. Ja, dra upp. Inte upp, inte upp, inte upp. Ska vi ta? Ska jag tugga iväg nu? Inget mer nu. Ja. Åh, fånga! Ja, vänt. Jag gör den här till dig. Ja, alltså. Hej, tack. Det gick mycket bättre än ringen än det gick sist, måste jag säga. Vi ser hur denna ska vara. Där uppe. Gick det då? Du, tillväxt. Aha. Va? Du sätter fel hela tiden. Jaha. Men... Sa vi det här förra gången? Ja. Var det typ någon slutscen eller hände inget? Ja, det var ju man typ blåste upp människor. Va? Gjorde du det? Ja, för som vi kunde testa med. Och sen kom det ut DLC som vi aldrig klarade. Som jag tror inte att vi började inte på det, eller? Jo, vi testade lite. To reiterate, this is not a competition. Still, if it were... Blue would be winning. Ah! Vet hur det är. Bullshit. Kev och jag bara. Kev. Hej! jag visste det. Rövhål. Sök nog mig här borta då. Menar du vad? Ja. Okej. Okay. Okej, nu får du... Nej, ta tillbaka den. Okej, okay, ta den så långt upp du kan. Sen måste du vara snabb på att dra den till vänster. Ja, jag fixar. Nej. Ska vi? Ja. Oj. Fel håll. Det är fel sida. Jaha. Ja, det här fixar vi. Ja, okej. Okay. Ja. Så kan jag, ja. Ja. Upp. Ej, vi är över nu. Nej, Pontus. Pontus, jag kommer dö. Jag kommer dö. Ja, han är ner i vattnet. Ja, men jag ramlar ner i vattnet, det är ditt fel. Du puttar ner mig med den jävla glasen. Nej, man kan inte döda folk. Kom igen, jaha. Det är jobbigt att man står online. Alltså typ när man kör med någon som känner. Oj, nej. Nej, jag hinner inte Pontus, du får rädda mig. Fel, jag hinner inte, jag kommer att hamna i vattnet, Pontus. Henrika, herregud. Jag hade aldrig märkt ifall inte jag hade sagt något. Jävlar. Du kunde ju bara satt sådana här skitna påtag och det du har till en affär. Så. Oj. Nej. Alltså, jag är visst trött. Together, usually with the goal of not failing horribly.
Vad är det med dig? Nej, jag bara täber ut. Jaha, okej. Okay. Jävlar då. Hej! Oh, jävlar! Det första jag gjorde gick på att blanda ihop. Ja, jag vet inte när jag gjorde det här. Men det är viktigt att vänta, det är med. Kan vi se att jag dricker fest samtidigt? Okej, ja. Ett, två... Vänta! Okej. Jag skulle förstå oss. Jaha, jag fattar inte. Vi är klara va? Ja, jag var första barn. Den första som... saken. Sluta alla med att man ska... Alltså det luktar typ... ljus. Ljus? Ljus, alltså som i ljus sa, alltså... ljus. Fan heter det? Värmeljus. Va? Det luktar värmeljus. Värmeljus? Jag har inga ljus i mitt... mitt... Rum. Det kan ju vara andra som är detta. Ja, jag bara menar... Det ska väl inte brinna ner nu? Fan vad sjukt. Nej, det är inte ditt problem. Fan vad sjukt, mannen. Ja, jag kommer. Kom igen, okay, säg du inte vad som kommer jag göra. Rövhål är vad du är. Wow. Jag tog det dig. 3 älge 5 maj, smål var det sagt. This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking. Nej, det ska alltid sitta an. Raising them for another 10 minutes. And how well they walk. Kolla, since you are thankfully not humans, I have changed the tests to make it far more challenging. And far less seriously thronning. Hoppa ner. I portalen helst. Och sen hjälp mig få upp. Kom upp. Eller för det. Här är jag också. Så, och sen... ja, då ja. Där. Det är min orange på portalen. Ja, jag vet. Okej. Vänta, det tog en kvinna i hörnet. Okej, kom hit. Vänta. Here we go, här är det. Han glider av. Ja. Okej, det går inte. Vad är det?